Ja, hejsan på er, varmt välkomna till dagens vinnare V64 som vi hämtar ifrån ett härligt soligt Kalmar. Vi har knappt hämtat oss från skiljehitet från Obestora pris under gårdagen, men blickar framåt mot en förhoppningsvis trevlig tävlingsdag härifrån Kalmar. En av profilerna under dagen är hemmatränaren Hans Krebas som kom till Sverige för en tid sedan och blev egen tränare år 2010. Hans, hur tycker du att tiden har varit här i Sverige? Ja, det var jättebra. Jag började jättebra. Ni har skött en filial till en holländare. En värld har gått jättebra. Och sen i 2010 blev jag själv. Jag blev egen då. Och sen det började det vara bra. Sen har vi ett lite sisse där. Men nu, framförallt det sista året, har gått jättebra. Jag ligger på 20%, 20%. Så i år har det gått jättebra. Vad är det som har gjort att det har gått bra i år, tror du? Ja, jag vet inte. Jag har fått lite bättre hästar. Jag har utvecklat själv också. Och sen, man kämpar på hela tiden och sen man måste tro på zichzelf, dat gör je hele tiden. Och som sagt, Johan net allt funkar som sagt, det är jag väldigt tacksam för. Hur ser verksamheten ut idag? Hur många hästar finns i stallet? Ja, 10 hästar och sen, jag gör allt själv. Min tjej har en heltidsjobb op een school. Zo, jij hebt net zo hard gewoon helpen, maar ze klaar voor helje naar zo. En de job hele tijd, en dat gaat jette maar. Ja, koop alle hesten naar gelden voor zijn. Het is ook zo'n voordeel dat men haar koop hele tijd en pas in eigen hesten soms zegt. Nee, dat gaat jette maar joh. Som tränare och körsvän tog du din första V75-seger i det här året. Hur har den påverkat? Ja, det har påverkat bra. Men man får direkt en riktig kick. Som sagt, plötsligt då känner alla Jens mig. Som sagt, det var väldigt bra att Daydream fick vinna den V75-loppet. Det var väldigt tacksam. Du har två spännande hästar och en av dem står här också. Du får berätta om den här coola killen. Ja, han är Condor Motion. Han har gjort två starter för mig och vunnit bägge som sagt. Och sen, han är en väldigt trevlig häst och väldigt bra häst. Han har otroligt skallehaaren, som sagt en stark häst som har gjort det jättebra. I 800 meter till mål, ledning för nummer 7, Condor Motion, snett ytter, nummer 4, Enrico De Quattro, bakom tätduo, nummer 2, Neptunus Face. Där Adrian Colgjini är på väg att backa sig loss. Från kön attackerar Tommy Zachrisson med nummer 8, Lilla Axel, går bra, är framme som fjärde femte. Allt jämnt. 7. Condor Motion går in i slutkurvan. Längden före nummer 4, Enrico De Quattro, som är allt annat än slagen. In i slutkurvan. 4. Enrico De Quattro kliver fram utvändigt och 7. Condor Motion som inte har något svar. Han är på väg mot första förlusten i Hans Krebas regi. 4. Enrico De Quattro har avgjort. Kan han stå emot nummer 8, Lilla Axel? Invändigt. Invändigt smyger André Eklund med nummer 14, Unique Goa. Först in på upploppet nummer 4, Enrico De Quattro, som springer och vinglar en aning. Jagas av framförallt nummer 8, Lilla Axel. 4, Enrico De Quattro, allt jämt med övertag. 8, Lilla Axel kommer inte så mycket närmare. Han är en vinnare på nytt. Nummer 4, Enrico De Quattro. Vad säger du om din häst idag? Jag gjorde en bra lopp, visst. Ni är ett spets, så trodde jag att jag hade bra säker chans. Men direkt inte hela vägen. Och sen, den Mark Ilias är också en jättebra häst. Så det är inte. Jag tyckte han gjorde ändå en bra lopp. Visst, man är besviken att man inte vinner, men han gjorde allt som kunde. Så han var inte bättre idag, men han gjorde en jättebra lopp ändå. Och nummer 4, Enrico De Quattro, vinnare för 8, Lill Axel. Tredje platsen till 7, Condor Motion med Hans Krebas.